Så nu ska vi gå över till att titta på det här mer i praktiken. Och då hälsar jag Bengt Wellstedt välkommen upp från Ängelholms kommun. Han ska ge sig på att dema det de har gjort. Och med på scenen här är också Stefan Norberg från NOMP i andra änden. Så till vänster ser ni skolhuvudmannen och till höger här så ser ni tjänsteleverantören i det här demoexemplet. Och ni har till och med gjort verklighet av det, eller hur? Det är inte bara, här är det demo, men annars är det verklighet. Ja, men vi försöker dema mot vår produktionsmiljö på NOMP. Från en testmiljö på Ängelholm. Ska vi se om det funkar. Så alla som sitter per länk och alla i salen, nu får ni hålla tummarna, för det här brukar ju vara svårt. Hej, ja, det hörs. Låter vill du ha klicken? Ja, för det första så måste vi ju då ja, det är fel dator, få liv men, i den men, här. Ja, just också. Det. Detaljer. Är det liksom... Men den här sitter ju här, så det kanske... Ja, just det, ja. Men du vill köpa den. Ja. Det är lite... Som alla vet så demo är ju liksom... Finns inte någon sån demo-gud som ja. Alltid ser till att ingenting funkar. Någonting funkar. Nu ska vi se. Vad som händer. Det är en sån ja. Nu har jag. Kanske går bra utan klicken. Ja, jag tror vi. Har du den eller? Nej, jag la den där borta. Ja. Vi ska se vad som händer. Nu vill vi skippar den. Ja. Det kommer någon sån här. Stäng ner den bara. Ja. Okej. Då ska vi se hur det här går. Bengt Wellstedt heter jag, jobbar till vardags i Ängelholms kommun. Ja. Med IT-frågor i största allmänhet. Ja, jag heter Stefan, kommer ifrån ett läromedel som heter NOMP, som är ett matematikläromedel för grundskolan. Om det är så att någon tänker gå den här internet, vad heter den, skolfederationskursen, så råkar det jag som håller i den också för det mesta i alla fall. Så att, ja, då får man höra på mig en hel dag i sträck. Då ska vi se här. Ängelholms kommun är en typisk lite mindre svensk stad med ungefär de här förutsättningarna. Vi var ganska tidigt på de här, det som sen kom att kallas för digitalisering med automatisering av användarhantering och sånt. Vi var rätt så tidiga på, men inte först ute med skolfederation, men EduRoam var vi kommun nummer två i Sverige att rulla ut över hela linjen. Ja. När ryktet började gå om att kunna provisionera tjänster och läromedel och sånt där, så var vi väldigt snabba på det. I alla fall, vi sprang direkt på den. Så att vi var väl med på de här första mötena där vi kom fram till en del av de här sakerna som Stefan pratade om. Ja, kort om NOMP. Det är ett gratis läromedel som alla barn i Sverige får använda utan kostnad. Det som vi tar betalt för är möjligheten för en lärare att kunna ge självrättade diagnoser, till exempel från Skolverket. Deras diamantmaterial har vi digitaliserat och helt självrättande. Följa upp på grupp- eller individnivå och ge läxor och sådär och lopa in föräldrar. Det är vår affärsidé. Och det är över 100 000 elever som använder NOMP idag med en betalande lärare. Och givetvis så kan man logga in med Skolfederation eller Office 365 eller Google. Och uppgifterna på NOMP, de är algoritmgenererade allihop, så vi sitter inte liksom och författar så här, 3 plus 8, det är bra 10-12 övergångsövning, utan vi skriver en algoritm då, som genererar både textuella och liksom, talbaserade uppgifter med eller utan bildstöd och vad nu det kan vara, så att läraren får kraften att dels ge varierat material till eleverna och dels kunna ja, skräddarsy hur de här ska presenteras för användarna. Och vill man ha mer information så kan man titta där. Det är väl nästan exakt ett år sedan i Helsingborg faktiskt, av alla ställen, så var det ett litet möte där folk var intresserade av det här som dök upp. Någon där var det som formulerade en fråga. Och den fångades väl lite grann upp. Sambruk var där till exempel. Och tog den där frågan på allvar, startade ett projekt. Det formades till ett ganska fullgott projekt så att säga, med alla bitarna, och det är jag oerhört tacksam för. Sånt är jag jättedålig på. Men
Vi var med från Ängelholm i alla fall hela vägen där och liksom gav vår huvudmanna input i processen. Och det var många andra som var med och det var ett jätteroligt sätt att jobba på där liksom alla möjliga förlag och andra kommuner bara bidrog så att säga utan att förvänta sig någonting egentligen tillbaks mer än att det förhoppningsvis blev något som funkar så småningom. Och alla beslut, till exempel så den här Palles karta, den var ju inte så där busenkel att liksom fatta hur den funkar om man säger så, utan det var ju liksom, vad är det här för någonting? Ingen aning, vad är det här för någonting? Ingen aning. Så fick man ju liksom då enas om, ja men det betyder nog något sånt här och så var det en massa sådana beslut, ja men det där har vi ingen nytta av så det skippar vi. Så att mycket handlar om att, så att säga, ringa in vad behöver vi verkligen för att kunna göra det här jobbet. Som är att provisionera konton, ja. I det här fallet. Och inte hela, jag menar, vi jobbar ju inte med hur vi bokar rum till exempel i det här problemrymden. Nej, det är jättemycket med ESS-12000 som liksom inte behövs här. Och det var liksom viktigt att ringa in det vi faktiskt skulle använda. Ja, och svaret på det här blev Egel då, som ni har hört redan innan. Och som Staffan var inne på så är det lite olika saker då, som man kan hålla reda på. Dels så är det själva det som man kan kalla för Egel-specifikationen då, som är den här delmängden av SS12000 som Bengt pratade om. Det här med okay, vilka fält ska vi skicka från den här standardklienten till den här som då är nästa punkt, då, Egel-klienten, till den här Egel-kompatibla servern då, eller vad man ska kalla det för hos läromedelsleverantören då. Och där har vi ju som sagt en referensimplementation då från Sambruk som är open source och den förvaltas och utvecklas av Sambruk. Och så sen så är det upp till läromedelsleverantörerna då att göra en server som funkar med den helt enkelt. Och då kan man säga att man har en sån. Just det, och det var ju egentligen först när det dök upp en sån på banan därför att en sån här, vad ska vi säga, överföringsteknik, den funkar ju liksom inte om bara den ena ändan finns. Det är liksom en sladd som bara har den ena sorts kontakt. Det är inte riktigt användbar, men plötsligt så dök då en server upp på banan. Tada! Och då kunde vi plötsligt börja testa det på riktigt och då hittade vi naturligtvis ytterligare diverse saker som man behövde finjustera. Men det är gjort. Och vi känner väl att det i princip funkar riktigt bra nu. Just det. Så här ser det ut, vad är Staffan inne på också. Det har ju liksom inte funnits något bra sätt att göra det här på innan. Utan någon, ofta någon stackars lärare ute på skolan sitter och skriver ihop Excel-filer och mejlar och har sig. Har pratat med alla möjliga läromedelsförlag och så om detta. Och jo då, de tycker att det är ett lika stort problem som vi. Så att det är verkligen någonting som behöver en lösning det här. Och med Egel då så funkar det så lite kort att som läromedelsleverantör så går man med i den här federationen och så sen så säger man här är min server och då kan vem som helst som är deltagande huvudman i den här federationen ladda upp data då. Sen om de vill det eller inte, men rent tekniskt så finns det inga hinder. Jag som läromedelsleverantör behöver inte konfigurera någonting mer utan jag sätter min federerade Egel-server i produktion och så sen så presto så är det bara att vänta tills det börjar rasa in elever mer eller mindre. Sen så behöver man ju kanske lite avtal och sånt på plats men det är så det är tänkt. Och huvudmannen styr ju såklart vad den skickar och så. Ja, i princip så är det så att man talar om för Egel-klienten att du ska skicka klass 7A till NOMP. Och så trycker man på enter. Och då gör den det. Och när jag gör precis samma sak imorgon så skickar den de som går i klass 7A imorgon. Och när jag gör det dagen därefter så skickar den de som går i klass 7A den dagen. Och har det kommit till någon och slutat någon så skickas de korrigeringarna automatiskt. Det vill säga, och gör jag det där varje dag eller varje timme eller varje vecka så kommer jag hela tiden att underhålla innehållet av personer i tjänsten där borta. En annan liten effekt som jag förstår att läromedelsförlagen kämpar med det är liksom vad som egentligen finns här borta.
Och då tycker jag ju att det har inte ni med att göra överhuvudtaget, utan det här egelklienten blir som en kontakt. Liksom, plugga i er sladd här. Så här ska den funka. Sen behöver inte ni fundera så mycket på hur liksom grejerna kommer dit, för att det är egentligen vårt bekymmer. Det där är väl önsketänkande kanske, men det är så det ska funka när det funkar som det ska. Ja, och lite teknik då kan man säga att, som sagt, autentisering mellan de här värdena, klienten och servern, sker med digitala certifikat, och det är mutual authentication, ömsesidig autentisering då, mellan servern och servern. Ta reda på att det är en godkänd klient och vem det är som släpper in. Den släpper in eller inte släpper in. Och klienten vet att den skickar till rätt läromedelsleverantör. Och här nere är ju skolfederations roll då, som tillhandahåller den här katalogtjänsten då, som aktörerna är medlemmar av, så att vi vet att det här ekosystemet är säkert. Oj. Demo. Demoguden. Eller hur? Nu, bara så att ni vaknar. Ja. Så, då ska vi köra lite demo här. Här har vi en liten, vad ska vi säga, sandlådeskola. Några elever, de har fyndiga namn. Där är två stycken skolenheter med skolenhetskod. Där är ett toppobjekt. Här är tre stycken mattegrupper. De där två kommer jag att skicka till Stefan. Om vi tittar i dem. Titta, det funkar. Så ser vi att de första sex eleverna är med där. Och de andra sex eleverna är med där, och en lärare i var grupp också. Nu får Stefan berätta lite om NOMP. Är vi fortfarande inloggade där, eller? Ja. Det som ni ser nu, det är lärardelen av NOMP. Och här har vi, jag laddar om den här för säkerhets skull. Här har vi alla funktioner för att synka in klasslistor och jobba med ge uppgifter till. Jag tror inte att vi är inloggade längre. Måste nog. Den här utgråd. Ja, men där är inga. Ja, det är därför. Den är tom. Ja, tack. Så, ska jag berätta för dig hur man gör? Ja, tack. Du har jobbat med det. Ja. Så här är det då, att när man ska synka in elevgrupper på NOMP som lärare, så kan man ta dem via Google Classroom, eller man kan synka med ett SS 12000-register. Och i det här fallet så ska vi visa hur man gör. Här har vi elevlistan. Det finns inga anslutna elever till den här läraren. Den här läraren har en licens för en viss skolenhet nu, att undervisa liksom matte med NOMP. Och det Bengt ska göra nu då, det är att skicka över information till en NOMP, så att vi kan läsa in de eleverna i lärarverktyget. Nu ska vi se här. Det är alltid så kul med när man kopplar in projektorer och sånt. Nu börjar vi på riktigt här. Sudo apt... Nej. Eller hur? Det här är alltså en konsolapplikation. Där finns inga fräcka gränssnitt eller något sånt där. Utan, och tanken är att den ska köra som en schemalagd process. Man konfigurerar den här, och så, som Bengt var inne på, så snurrar den här varje dag eller varje vecka, så till att elevinformationen hos leverantören är uppdaterad. Så vad jag gör nu, det är att jag kör den första synken. Nu är NOMP tomt. Det är den 20 augusti skolan börjar. Och den berättar lite grann vad den gjorde här. Vi kan ju, alltså det är ju faktiskt nästan begripligt här i alla fall. Den skapade en organisation. Den skapade en skolenhet. Den skapade 12 elever. 2 lärare. Employment. Det behöver man inte fundera så mycket på. Lärarna jobbar på skolan. Ja. Det är något sånt. Ja. Och 2 elevgrupper. Ja. Och vad hände i NOMP? Ja, precis. Så nu var den där gråa knappen som jag blev så förskräckt över, som förhoppningsvis då inte ska vara grå längre om vi refreshar här. Så. Så där, titta. Tjoff. Synka med elevregister. Och då kan jag säga, okej, okay, vilka klasser vill du synka över? Ja, men jag tar båda där. Och sen så kör vi då. Synk. Skapades 2 grupper i NOMP. De har den här ikonen. Det betyder att de kommer ifrån elevregistret. Puff. Eleverna är hos läraren. Läraren kan ge läxor och diagnoser och köra igång.
Fantastiskt. Så var det med det. Enastående, tänk vad vi har gjort. Och det här är produktionsmiljön på, hos oss. Vi kan... det är inte slut än. Nej, hur? Men nu, tack. Nu händer detta att i grupp, mattegruppen 1 då, de är inte så där jätteförtjusta i den här matteläraren då. Så där är två elever som slutar i den. Den här läraren är ganska populär. Ska vi se, var det 6:an och 7:an som slutade? Nej, det måste vara 7:an. Ja, skitsamma. Vi tar 7:an där. Sen var det ju så att det blir fel här. 1:an heter ju inte test 1 i förnamn. Och inte elev 1 i efternamn, utan 1:an här heter ju faktiskt Lisa i förnamn. Och Elevsson i efternamn. Och skulle kunna byta användar e-postadress också. Det som identiteterna i EGL handlar inte om personnummer eller e-postadresser eller namn, utan vi alla objekt i EGL har långlivade identiteter då, som är sådana där GUID, lång bokstavssträng då, som aldrig förändras. Som oftast finns då i källsystemen. Nu är det dagen efter och nu händer den här saken. Exakt samma kommando med exakt samma config-fil och sånt där. Yep. Jag bara trycker på det, enter. Om det händer någonting. Ja, vänta lite. Ska vi bara se vad den säger här. För den säger faktiskt lite kul saker här. Copy betyder att ingenting förändrades. Här ser vi att 9 elever är oförändrade. 1 är uppdaterad. Det var Lisa är där, borttagen. Förlåt? Lisa som blev. Det var Lisa där, ja. Och 2 är borttagna. Och man kan också säga att en av grupperna har förändrats. Så vad hände i NOMP? Yes, då ska vi titta. Då synkar vi igen. Tjuff. Så tittar vi om det finns någon Lisa i listan. Där har vi Lisa. Och vi kan ju titta även på, vi tittade inte sist på gruppinnehållet, men där kan man ju titta på medlemmarna i den här gruppen. Ser att jag behöver förstora det här fönstret. Så, ja. Men det försvann 2. Jag tror jag la till fel. Eller en som redan fanns i grupp 2. Där. Men 2 försvann ur grupp 1 och så vidare. Ja. Då tycker jag vi applåderar igen. Och om vi nu ska, liksom löpa linan ut här. Och så är vi i juni. Vad händer då? Jo, då slutar ju. Inte lärarna dock, för att det vill jag inte av någon anledning. Men eleverna. Och samma sak igen där. Nu så har vi rätt mycket på delete, om jag inte är helt fel på det, va? Just det, och då ska vi se till att grejerna försvinner ur läromedlet också. Mentorskap avslutas för 10 elever. Puff. Där försvann de. Ja. Och om nu Lisa Elevsons föräldrar ringer och säger vilka tjänster är Lisa egentligen med nu, så kan vi helt lugnt som huvudman stå här och säga att hon är i alla fall inte med i NOMP. Just det. Fast det skulle ju aldrig hända i praktiken. Nej. En applåd till. Ja, jag ska säga också att den koden som vi har tagit fram på NOMP, den har vi även delat med oss av till Libro Majema, och om det är fler som är intresserade av den så kan man diskutera med mig helt enkelt. Ja, det var inte mycket mer att säga om den sliden, va? Nej. Utan som sagt, jag finns på den här mejladressen stefan@nomp.se, och Bengt han finns på den där.
Så är det. Så det var allt. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Bengt och Stefan, en applåd till.